Jag heter Greta Kristensen och bor på Föreningen 7. Och jag och min familj flyttade dit där 1963. Jag kände Dr. Lundberg mycket väl. Han var en av våra bästa vänner. Han köpte Solhälls gård 1968 och verkade här i cirka 30 år. Och han hade patienter runt omkring här i denna bygden. Som läkare var han en mycket duktig medicinare. När han var färdig läkare så fick han ett stipendium. Så han fick studera vid det förnäma Cornell-universitetet i USA. Men när han hade varit där ett år så fick han ett jobb på ett läkemedelsföretag. Men så började han att längta hem till Ångermanland, där han kom ifrån. Han bodde på Solhäll i 30 år ungefär. Och han älskade denna gården. Och han återställde betesmarker och fick även utmärkelse för det. Och han blev även årets skump ett år. Han gallrade bort granskogen så han ville endast ha kvar lövträd och även en fin enebacke. Ja, jag heter Marianne Olsson Friberg. Och så kom ju Kåge med i bilden och han far hjälpte Kåge väldigt mycket. Kåge var ju som de såg på Kåge Lundberg då, som en månskensbonde med lite. Han är ingen riktig bonde. Man måste ha varit i länge för att bli accepterad. Och framförallt tyckte jag det var fruktansvärt konstigt. Han sprang runt och skulle ha havre och morötter för hästarna skulle ha det klockan 2 på julafton. Och det var ju, hade ju aldrig någon i byn hört någonting så egendomt, men så var det. Men far hjälpte honom väldigt mycket. Bland annat så hjälpte far honom att hösta en klöver uppe vid Bromsabacken. Och sen så satt far på vagnen och Kåge körde och sjöng. Till havs sa far att han sjöng. Och rätt var det så tappade Kåge vagnen, han satt i sprintern ordentligt. Så när han kom hem så vände han sig om och skulle säga Hugo, det här gjorde vi bra. Men det var ingen Hugo. För vagnen stod kvar en bit ifrån Bromsabacken. Men far satt kvar i lasset till Kåge kom tuffandes tillbaka. Vår granne Edvin Johansson skulle gå och ta blodtrycket där. Och han hade blivit bort att ligga hela förmiddagen och vila. Sen körde han dit med häst och vagn så han skulle cykla. För han hade ingen bil. Och när han kom dit så skulle han vila där också. Men Kåge kom in och hämtade honom och sa, du måste ut och hjälpa mig. För han hade en ko som skulle kalva. De fick dra ut kalven och Edvin fick ett blodtryck som nästan gick i taket. Och det tyckte vi var väldigt roligt att han fick göra det. Så han fick komma och ta blodtrycket dagen efter. Det sjönk klart över mitt hus. Fullmånen. Som läkare kunde man alltid anlita honom och han tog väl hand om sina patienter och han körde även hem och besökte dem. Han besökte min man ofta sen han hade haft sin hjärtinfarkt. De läste böcker tillsammans och lånade böcker och berätta om det. Och min man, han uppskattade det mycket väl. Och deras favoritförfattare var ju Henning Mankell. Ja, han var ju en riktig så kallad bydoktor här. Så han var alltid uppskattad. Och till jul så fick man alltid en påse valnötter ifrån hans egen trädgård. Så han önskade oss god jul. Och som sällskapsmänniska var han mycket trevlig och underhållande. Så när vi hade någon tillställning hemma, till exempel på Lennars födelsedag, så var han ju alltid där. Och han var mycket underhållande. Han hade mycket att berätta om alltid. Dels ifrån sin barndom och ifrån Ångermanland. Jo, Solhällsgården, den älskade han. Han var så stolt över sin gård. Och när vi hade varit till exempel på Skumpens dag eller Piratens dag, och det ville han gärna att man följde med honom hem några stycken, så vi hade lite eftersittning hos honom.
han tyckte det var lite trist kanske att komma hem ensam efter dessa trevliga tillställningar. När han fick Skumpenpriset så höll han faktiskt ett väldigt trevlig föreläsning om Skumpen och om bygden här och inte minst om Solhälls gård. Jag hade mycket gott förtroende för doktor Lundberg och vi saknar honom mycket sedan han flyttade till Ystad.